Vi får bli efter, så det är välkommen att sätta dig kom. Och vi lägger härst ut vid cykning och höjer. Välkommen att sätta dig kom. Han som är inna vi är god.
Ja. Ja, så det 17 løtan, og til nekst spennende skånde. Høgne Johansen, han kommer til innslag om han løte, og så har jeg en solsang fra St. Peter av Torskjøtje. Og så kommer Marina Lætjen av Vitsborg, så har jeg Østene Sintja nekst sammen. Og jeg skal bare minne av under samtalerommet, en annen affær. Det er oppe i alt kvöld, og det er alt færre her i folk alle tøyna. Så endelig bruker jeg måløkene. Og nå er det så sier at onker mistet å ringe vekk. Og vi får også om evnen ikke er ferdig nere knø. Og nei, det var alt. Han har funnet gentvis noen, så onker genta er mistet vekk, så jeg håper at genta mistet vekk av gentvis noen, men så ligger han vikspålt noen. Så bare for jeg venter han her. Super. Ja, så kommer Andreas og ber vi bønn. Ja, jeg skal bare lette løten her, senter. Jeg har her i at du skal sikne løtene som er fremme nå, og det som kommer frem er alt fra til her, og det må være oppbygging og frelse, og alt må få åker fri. Derfor er det herfra, og ikke man får ta med herfra. Sikna til møte som for han nå, og samver nattene. Amen. Alright. Er den høgne kommer, så tenker vi et styrst til meg. Hej det.
Vi låser av talen I kvöld. God kan bare bruka meg og til okkon og vi først brottna. Så God gjør en mann kvinne borser okkon, så må vi brottna først. Og jeg kan... Jo, jeg opplever syndras nær med løve. Ofta helter man at ta det skjer, vi får gjøre noen kjelopplevinger for at du er god til å forlate okkon, men vi må alltid stille god, er alltid kontroll av okkara løve I omstående. Jeg må se om alt er svart og det på stort. God er alltid kontroll. Och det som färd jökt under ända mal vitt och till att göra något särskilt. Det som jag skriver såna brev vi skulle glädjas att komma och I runt till trubbelager till att göra något vi och det myntar en Guds man, det myntar en Guds kvinna. Skönhet som sig glädjas att chamber. Och en av mina ringaste upplevelser det var för 15 år sedan. Vi arbetade som familjetag I England vid OM med muslimer. Vi var färd till Pakistan I ferie. Jola ferie, min kone fra Pakistan forresten, og hun var pakistanisk da, nu hun dansk. Og vi var her I en måned, så det var en tøyer I bare ferie, og vi skulle så til England her som vi bo. Akkurat heim var England, akkurat hus var England, og arbeid var England, alt var I England. Og at han hadde vært I Pakistan I en 3 veker, så fikk vi tøyen at Shamaila slipper ikke til Englands. Altså hun ble en bannlyst fra England, og fikk ikke inn fra å leve etter. Det var gull, skjønnet. Du vet, føringer. Og hun pakistaner til å si at det mest akkurat familier vil skilde at. Og Joy, hva Joy på nå? Hun sier også den her. Joy var akkurat født da. Hun vet, 2 år gammel. Og her stod jeg, hva gjør man jo ut I støvene? Det var forferdelig. Jeg fikk så mye vise I Pakistan. Enda nødja, tror jeg man trett. Vi rønte alt vid de enske ambassadene for å vise, og det ble her ingen chanser. Vi hadde enda en spion I enska ambassaden. Så vi skal ikke fyrir seg. Og vi kan si, hva skal I enska konge fyrir seg? Okster mot det, et eller annet, jeg får en størst, sier han. Hva skal skje, helt ærlig. Og det gikk 6 måneder, så ble det et enda avslag, de slipper kjatter. Det var gull, skjønnet. Og jeg minnes bare hvordan jeg, du vet, knekka I alt. Det var rævlig trusht, Hessa manar, og man spurte hver eller vi very god, akkurat som alle dyr på lett atter, og alt universer mot det var kjenslene. Og så mot tøyene, så fyres rundt Pakistan og prater ikke I de arabiske landene, opplever nek spennende, du vet, men likevel jeg var stress over. Og så fikk vi knapt å hjelp fra dansk ambassaden, jeg vet, det en mirakel, det veldig enelsmenner. Og vi der skulle kom bare til Islamabad, vi gjør det å vise til Danmark, så vi kunne prøve å få en visa fra engelsk ambassaden I København, kanskje det nærmere. Vi sa, yes, det var det. Så vi får til Islamabad, og jeg vant den, sier der, det kom 18 måneder, så vi sier klart, og der så det kom bare om halvandet time, det var jo halvandet time. Og jeg fikk visa I Danmark, og sier, wow, fantastisk. Men så det neste problemet, det var å få billett til Danmark. Det ikke som idé at du flykker en fly eller tøyene. Det var som 2 flykkvar her fra Vikna, og det var bokkaft han måneder frem etter. Så nu och visa vad börja långt. Då alltså du tror jag manar där börjar nu så bara du vet släppa så skjutas till västfram på vägen, va. Hur långt börja? Så vi får då till en sån som säljer biljetter och han säger vad ska det är onkar ekonomi hur ska säga man economy biljetter men det är business class. Jag ser en fatta jag tror bara jag spänkar till business class. Och helt ända min konto var tom då du vet ett rent trick fast då. Han säger visst det betalar för economy by nu så det kommer att flowet till Islamabad så kunde det så om det backa folk ut så har det economy visst inte är så mycket betala eka. Så fint budget att vi betalar så det går pengar är konto ner fint. Jag vet inte mer och är center då. Så vi får så här blättnar för Islamabad och Angel Bakut så att Angel Bakut vi må betala för economy. Men maskinen är släch. Det släch. Och tog ungefär det är en 2 timmar flygvärd för det. För 2 timmar och maskinen är släch. Här ständer man. Och så kan jag lugga väl nej så att då men vi måste det att det är inte plats flera månader vi ska gå ut och kontakta vi. Också det där. Alltså jag runt där. Jag var simpelt i koka, ja. Först 6 månader av regn och kaos och nu åter problem, va. Och mer stand det här om man helt nu allt emot mig allt alltså gott det var vad gör du nu kommer det en danska gent hon är en 18 år gammal och hon tog bröller
Hon påstod hon det är sjuk, jag ska passa, ja. Men hon säger att hon skulle samma flick var hon blev dubbelbokad. Alltså onkel fungerar en plats och hon må stå ut där men släpps vi. Hon för vid John Pakistan det ger man det, ja. Och då vet och nu sänder hon på flow att hon är lustförskräckt, va. Så vi säger hur så vi business ja hon har pengar då. Det är så simpelt som det. Så vi ser först liquid men så kan vi köpa en plats här i Iceland business som är svärkare alltså vi ska pengar bara för. Och tar sig jag fint till läge visst det plats för en business visst vi betalar för det så till läge men maskinen räcker till sen. Så vi bojar och det regnar galskap Europa som hela Europa och hon ropar allt det är en kaos där att flickar färre man lött och så knappar inte maskinen knappt gärna. Vi drönas där jag kan flyga kontrollpostar in i flowfärre och gent har sett hon var sett i economy. Lägger mest inte business. No, har vi betalt för okay, look at me got there. Då är det. Vi förs in i business är ju smile och joy och vi sitter här och det går med att allt looks nu är allt gott att nu är allt fantastiskt för kommer England och Danmark vi får visa till England och så är allt perfekt. Ja, helt man. Nu är just det där löjinga. Och wrong då är det. Men jag ser det flowfärn blue joy or the sjuk. Vi kommer att Danmarskar och joy är nästan dig. Det kommer att Danmarskar. Och till rätt ting. Och vi får fatt i våra familjer i Pakistan till sig det spännande flow att långt till maskinen riggar. De vill ha pengar för oss. Och maskinen riggar. Det alltså allt det som arbetar innan flow att ha allt sort kriminellt mot det folk. Och när det vi skiljer till att det så väl det för så är handlar gentan där. Hon har ju plats. Schysst. Hon har ju så plats som är dubbelboka. Och vi fick bara vinter som väldigt för sig lagt att ta flick på flow för affärer så han blir sålt. Som är 6 år. Också där. Och så är det jag huxa. Så vi inte var det här akkurat handan dagen. Jag kan inte hålla två månader nästan. Att vi stannar någon. Så är vi väck. Jag vet när hon är jag läser mist ta kontakt nå. Jag säger bara igen att du så jag minns jag gärna skälda kon Lamarska på kvart gör det till i Pakistan. För vi kan vi för skolan så att du vet och mer vet jag inte. Nog säger hon är väck. Och så börjar jag gå för mig ofta är en next större mint med halt att ferie allt då. I such en schalt jag kan ta idag gånger så har ferie sig men efter en next större mint det fänger mig sen då. Look at me joy i Deutschland hon håll dig vi för sjukhusvägarna hon har funnit en del sjuka. Och hej och vi sen det sätten så över dig. Och vi kom in där och hon 2 år gammal och då var lagt han är desperat rörlättningar och allt det vanliga. Och hon är en farlig sjuk ska vara en månad. Det var och är man nu av ambassaden för det visa som jag hållt vi få, känner inte. Så det var Joy Sugars and whole day, smile där på Twitter chockera det var ett schemanar kaos det för ambassaderna. Jag för inner sig ska visa långland och till sig ut där. Jag kom åter vi skulle åter till kunna släppa långland. Enda story. Vad gör man nu? Vi då tror jag man i Danmark. Efter sjukhus i det korta karantän ändå. Okej, så okej. Stövande där. Vi nu statsläs. Vi då inte land. Och tror jag man vill köra till Pakistan. Vill vi skilda att döttren håll dig. Och så i karantän. Vi hooks bara gott. Gå ut ett landa. Det klarar mig. Och det var ett så gängande det är nu ringt det gott här ett gott erfarenhet att du har goda kontakter så vet. Och tatt vi Iceland så en föreninger som är huvudstøy har ringt med så för och hemmakontor i Danmark och du vet vi må från Danmark till Förja och boja till vi får svär Danmark. Så vi och därför finner det är väldigt komma från Danmark till Förja och komma från Pakistan till Danmark. Så alltså för hemmakontoret och de många snackar vi det är viktigt de många snackar vi så ska jag ge dem ett telefonnummer till allt och tjäna
Så jag färdas det och jag kommer till hemmakontoret här afghaner och kineser och pakistaner och allt möjligt. I halvtid 200 folk inne och sista maur. Det tutto morgon sista maur. Så sitter jag i shade till mig boje. De flesta får avslå. Ut han där och instruerar man höjer gratten och lejen och länthedans folk. Jag sitter här och äcklar här i shade till mig och så färdigt. Vi är fullständigt ja. Vad ska vi göra? Och så sist när rätt i sitt här. Tror jag då. Fullständigt lammaur och jag har så färdig. Han säger gemma på början så du ska ringa här så. Han säger alltså gemma på början så du ska ringa först. Jag vet inte hur det fungerar och stäpper till att han körde det. Man ringte. Höjbrand säger kan vi göra det? Alltså kan du göra det här? Har du inte över? Ja, så är det. Och så printar han en visfil till Shamaila till förjar. 5 minuter också att det är vanligt också. Men det är inte. Så jag får det visa i pass och så färger alltså sjukhuset. Så jag blir mer eller mindre frisk och vi får alla färger. Men nu har vi bara 2 månader efter. 2 månader efter så ska jag Shamaila till Pakistan. Och jag hade att akkurat henne visade skulle checka ut den 3 augusti så skulle hon skulle vara färdig hon skulle vara ut ur landet någon att ur danska Ryssland skulle färdig ur danska Ryssland 2 augusti 3 augusti är det utgång 2 augusti deadline 2 månader efter jag vet och vad gör man nu va vi får ju för en äldre det är väldigt till vi för Danmark det är visst England det går inte jag bara boja det hänt och tog en gång jag var så stressad med löv för konan som var nästan brottnar i Eisne så jag spelade runt och var kan gå för att lägga hon är glad och chatta just nu det vanliga och vad gör man nu va 2 veckor åren vi ska gå ut nu ringer onkel från England till OM där ser jag ska onkel ringt lock från det enska kontoret du tar väl bekymrad som mail är det kväll där det är bekymrad som mail och jag husar bara att det alltså ingen bekymrad som mail alltså ingen husar om att det är miljoner folk som vill visa så ingen har näkat in alltså bekymrad som mail kvitt ja Garage Binding. Jag var ännu ända där kunde hända här. Du hade det ungen här en mål gonna få kontor i England och göra som helst. Jag vet inte hur trent där en gång. Och där ser vi också ringa till att det alltså ser ambassaden i Köpenhamn också kött på ena vägen och då samma. Inte snacka vi näkran bara ge dem ett namn och channa. Inte snacka vi näkran bara ge dem ett namn till allt. Också fint. Men som minns det är blev bannlöst. Jag måste ringa en gång. Så är faxen i sida i ringe om 5 minuter. Så la väl jag hållt ja. Och vi tar 2 veckor efter allt det här vad minns jag till. Faxa fer och så ringe. Och vi kan se jag vet hur det är till faxa. Det är inte så veckor vet jag faxa. Så kan så ringe. Så jag tror veckor bang hållt ja. Kan gör man det va? Och ta flipper ut då. Då är det då. Man klarar inte mer. Man får ständigt flippa ut då. Så man säger så ringer jag att men det var det. Så det får inte nu just det. Jag klarar inte mer. Hon ringer nummer. Och heter det som är helt skilje som jag aldrig får skilja när kan du. Det tar du ringer till ambassaden till det vanliga så är det trutche knött, det trutche möjliga efter information. Du ringer in och läser ting upp hur det görs. Du kan snacka det är bara information. Nummer 2 till counselor section. Det är så ansmauer här problem i Danmark. Till ansmän. Anche visa gera. Det 3 är typiskt visa. Det här som vi skulle göra. Men här så var det en 4 knött. Hon gav det för Altren. Och det samma rötten säger bara if you any other questions just push what knött med 4. Smala trusch så att knötten aldrig vara för. Och knötten och hon ställt om till en dam som är ordentligt till spyr kvar gälla nummer här. Alltså kvar är telefonen här. Du är inte kunna snacka med. Och ralligt. What are you doing? Ordentligt. Who gave you this number då då? Shmaila säger jag ska snacka vi så gav hon namnet funch. Och då man blev benchen då så skylta. Sorry det var det. Och hon så stilla weird till personen som över också huvudpersonen i Valest ambassaden. Han säger bara jag är där i flyget där. Jag ger smart där ringa till måndagen. Jag så vi tar vi tar om det tog efter. Man tycker flera månader för att visa. Men så kör vi. Så måndag var mor ringer åter. Och det samma händer. Så man ringer.
att det fyra knättar. Jag syns det sida samma. Any other questions? Trust det. Jag bara ringer efter. Det samma dama. Hon exploderar efter den. Så att spyrk för det finns nummer här och kvar hon är och gossen kunde komma här till så vidare. Så man ser att samma namn. Kom av benchen efter om skilte var så illa vant och då vet. Och vi är en person. Han säger send lägg pass i en kavlott och sen han i beina vägen. Det ska vi göra. Vi tar någon vik till det kan det vara. Ikke mer det, en vik. Tenk man leder trutja måneder for å vise, hvis du första. Og så var det voja kvett, eller voja er skjer nu. Vi tar en vik etter. Og passet kommer etter, til alltid på trutja fyra dager, så har pass vi viser han voja. Också otroligt. Vi kjøpte så blett at Långlands fra Färjön nå. Vi sier ikke jo 3 august sier. Vi skulle flytta land den 2 augusti, måtte vi, eller ikke politi etter oss. Gita nær vid flo i land til 2 august. Og som jeg ikke flytta en hos jeg, det var nødvendig forfølgelige måneder, skjønner jeg, du vet. Det var forfølgelig. Men det er kjenslen av at Gud har kontroll alle samletøyene. Og så de etter, vi får det Pakistan og Jolon, runt Atlantik, det är väldigt spännande. Jag var i Emiraten till alla Möllastan, det är fantastiskt. Vi bjärgade en gent av en så kunde det bli selv som trailer. Allt är fantastiskt. Jag vill lägga och det jävla sjukskönt. Men Gud har alltid varit kontroll. Men så kunde det vara rejande. Då man gänger på flygvärden, det första känslan knappt. Jag var som god gammal där högna. Hade det varit en runt. Ja, i kontroll allt jag menar. Är alltid i kontroll. Och det ringar tingen hända. Det är så att nu har vi släppt där och heter enten heter så jag nu ska du lära sig att komma vi över den kristna livet. Jag fann det en till det. Spara vi läs och be och gå mot det växa i för jag någon. Så perioder av tjejer och tänk om. Och så det är som känslan för att det högna. Han har runt den här to dumpa är. Du dumpar, du lars nek, du dumpar. Det vill säga, rönden kommer efter. Du skal kökna. Jag vill ha det ett hackre stöj. Jag vill ha det att komma kökna där här. Ja. Hur säger jag till er kväll? Det tror jag, skal du tjäna god, skal god bruka till som han vill, så måste vi kökna någon. Röndar tog er, inte till att nu änden kommer till livet, men till av vi är ett hackre stöj, ja. Och det kan vara att du fullt och andra kommer att det är klarar smart och det är god och hur god det är mer och hur mycket god de är och det var väldigt men det så väl hänt att det så Jakob skriver han säger vi glad glädje att nu sker också det livet beneficiellt det är ju det spännande kanske som det som donker bara sitter hitan uppa att vet tendrar hitan var det är alltså stort det är inte som tålade allt men hade börjat like väl störst. Och så där gemor tacka mot vi glädje, inte vi sorg och desperation och så man tacka mot vi glädje så god att det är fantastiskt och jag vet hur vi är gärna när kommer live nu. Vi vill lamenta med like a serlet. Och if vi tacka mot det. Vi är ordentligt glada för det att du just like about nu. Så det största upplevelsen är inte alltid att fulla god och uppleva andans kraft och allt det skillet inte allt det största är ofta att ta god är tisha väl långt veck till tal han arbetar en särskild hot ofta mer än ta fullan så tacka emot det snära väldigt viktigt så säg amen Arne det är för att och god signa kvar amen. Ja, tack för det. Ja, vad ska jag kan säga så det ja, det kostar vid att god större och han alltid är där. Fast man alltid också om det. Så ja, vi tar vi det inte någon av det. Men ja, vi får så synja nu, fredagssang. Så att det så kommer som Peter. Synja och så kommer Marion här vispor. Så att det
enda vi en låsangslöd. Yes. Ta det här upp. Takk for Høgne. Neste sanger vi får synge her kommer god. Og bare huske om årene at vi gjør alt okra liv til god. Og da vi gjør alt okra liv til god, så kommer vi finne fri ved hans nei. Så det er velkommen å reise deg om og synge det av hjertet. Her kommet god, mot offer bære fram, og alt mot liv skal halgas til tøy, men tra til tøy god, han vånen fann og i tær, endur nudjar meg. How he loves us.
like a hurricane. I am a tree bending beneath the weight of his wind and mercy. When all of a sudden I am unaware of these afflictions eclipsed by glory, and I realize just how beautiful you are and how great your affections are for me. And oh, how he loves us, oh, how he loves us, how he loves us, He's jealous for me. Love's like a hurricane. I am a tree bending beneath the weight of his wind and mercy. When all of a sudden I am unaware of these afflictions eclipsed by glory, and I realize just how beautiful you are and how great your affections are for me. He loves us, oh, how he loves us, oh, how he loves us, oh, how he loves. And we are his portion and he is our prize, drawn to redemption by the grace in his eyes. If grace is an ocean, we're all sinking, and heaven meets earth like an upper-sea kiss, and my heart turns violently inside of my chest. I don't have time to maintain these regrets when I think about the way that he loves us. Oh, how he loves us. Oh, how he loves us. Oh, how he loves. Yeah, he loves us. Oh, how he loves us. Oh, how he loves us. Oh, how he He loves us, oh, how he loves us, oh, how he loves us, oh, how he loves. Så kommer det sjunga bättre. Hej. Jag fann det av Arn möte att det var nöker som hade vetta hur så över det ja. För jag syns att försan för det nu. Och den första en sånger som heter Come As You Are, heter han. David Crowther. Och han, ja, talar om att man kan komma till Gud akkurat som man är. Ganska särliga tajman. Alltså, jag hade nog snägg var åken här inne,
jag vet inte hur snäckt det är, men jag vet att det går så nöker som är för en jök någon ankran form för på inno eller på ankran matte är bland brotna sen tror jag. Och hvis du inte är sten så ska det nog komma. Ja, woohoo. Och till medan vid då här så har folk ofta en tendens till att føla sig antingen övervärd, alltså som inte nog jag kommer fram hur god man har sig ja jag vet inte alltså jag kunde för god vis ner men vi är snö nej läser snö nej för han vill ju höra hur är här det du vet alltså är det inte no tryggvande eller no kristlig eller whatever till att jag kan komma till god eller lösna det jag vet hit jag vet lugga som vi kommer till helgo jag vill säga eller vi har vi sen dör men vi får luncha att han inte jobbar på nu så vi har behov sig ja vad ska det så tar man slås att mig så tar man ju be så tar man ju bli vi och ja sang det om att man kan alltid komma till god akkurat som man är det lugga mycket om du heldur att han är när det lugga mycket om du føler det så att han god är gott nog God brukar ofta føles som han är inte bara føles. Han är inte bara ut. Ja. Han är inte bara føles. Som Høgna säger, det ofta tar vi inte føle det. Ofta tar vi det ordentligt brotten att han ordentligt arbetar något. Vi får veta att han är allt i när. Lika mycket att han är värd här i alla över. Alltså lika från R minus whatever till nu. Vi alla personer som Bötten John. Det är han i det ösne. Han är ju onkan till loj. Han fortäller okkon att han är när så är han ösne. Han är när alla tog. Han är ju sloj. Han får inte börja likva vid det. Är för vecka montorn. Ja, tack här. Ja. Jag vet inte. Jag har alltid åren komma upp. Ja. Och jag vet att jag har ringt att låsa ett år så har jag sankarna så gåor. Vet allt. Men jo, goda tid så har jag låsa ett år. Det är roligt. Jag må vattna lycka. Arto börjar. Levi. Come out of sadness from wherever you've been. Come broken hearted, let rescue begin. Come find your mercy, oh sinner, come kneel. Earth has no sorrow that heaven can't heal. Earth has no sorrow that heaven can't heal. So lay down your burdens, lay down your shame. All who are broken, lift up your face. Oh, wanderer, come home. You're not too far. Lay down your hurt, lay down your heart, come as you are. There's hope for the hopeless, and all those who strayed. Come sit at the table, come taste the
grace. There's rest for the weary, rest that endures. Earth has no sorrow that heaven can cure. So lay down your burdens, lay down your shame. All who are broken, lift up your face. Oh, wanderer, come home. You're not too far. So lay down your hurt, lay down your heart. Come as you are, come as you are. All in His arms, come as you are. There's joy for the morning, sinner be still. Earth has no sorrow that heaven can't heal. Earth has no sorrow that heaven can't heal. So lay down your burdens, lay down your shame. All who are broken, lift up your face. Oh, wanderer, come home. You're not too far. So lay down your hurt, lay down your heart. Come as you are. Come as you are. Come as you are. Come as you are. Ja. Så får jag inte chat, visst det? Det är ner handlar sen om action kvart man brukar ta in på faktiskt. Eller kvart som ja, fyllde vi. Vid ett land vi är sälja och GD är den enaste det är ju så säljer. Vi är har vi en tendens till att bruka eller fylla med och bruka tog på ting som inte är och gå för med eller så. Hvis är ja. Det är att action ta vi to ja, jo, det var en dansk prästor eller var pastor, minns jag. Det är svårt. Han talar i en för om det är att folk nu då vont åra ett liva i någon eller så. Vi liksom man har en tendens till att stora för ting som är som man inte ordentligt kan göra och vi ofta. Så visst det är också som du kan göra. Visst det är framlöva. Visst nu du vet ordentligt nervös som att du framlöva och du ska allt. Självsort. Så alltså det som du kan göra är att du kan fyra ögonen. Självsort där och du kan be och isne. Men ta du också med just tweet så kan du just steg för mig och visst du så lika väl sitter att när du just allt här och stor och engine så just du inte näka anna än att spittla to each other faktiskt på en måte. Skil kommer in. Jag hoppas skil kommer in. Du måste mig leda. Gott att planlägga. Gott att kunna säga eller det gott är som förröka sig till ting men visst det är några ting som du själv kan styra när vi så ja, jag vet inte. Allt sanger sidan också väl. Ja, jag vet inte.
Ja. Böjliga. Ja, förresten. Han är ganska sen känd så aktion. Vi sitter hos en vi sitter morgon här kom. Ein djävul färren om sojlorna Tojen trippar tider Tutt av stäv Kvärt ger i kvärt fiddler med av Mojnom vä Kvär för tojen Tojen fer Jag tar nu vi ska leva Tar nu vi kan älska Och gå god med voisan ger Så du kallar det mot stan all det Jag dävor det ur det är så Sara kött Tui man glas i tömmes kvarsikon Kvärt ger i kvärt fiddler med av Mojnom vä Kvär för tojen fer Jag tar nu vi ska leva Tar nu vi kan älska Och gå god med voisan ger Så du kallar det med stan all det Jag tar nu vi ska leva Tar nu vi kan älska Och gå god med voisan ger Så du kallar det med stan all det Jag hade lever nog snack mot det vi gör det där. Ja, okej. Vad är det? Okej. Men jag hade lämnat en klipp så annars. Alltså han är single. Vi ser det där. Ja. Jag tar nu vi ska leva. Tar nu vi kan älska och gå god med voisan ger. Så du kallar det mot stan all det. Jag tar nu vi ska leva. Tar nu vi kan älska och gå god med voisan ger. Så du kallar det mot stan all det.
Tack för. Hej, god kväll. Ja, det blev spurt, men har vitt spurt, så jag blev ordentligt glad, men jag husker bara så åh nej. Jag husker om också som en höjljak som en tallerska spagetti att jag husker om här och så skiftar jag bara här och allt är bara blandat samman. Men jag har brinat för det att Guds ande kan tala till några och hjälpa mig. Og ja, jeg kan vittna for tykkene at jeg ble frelst som en liten smadjenta, og jeg har alltid haft et hjärta for Jesus, og være yngst at han skal være min herre. Men, altså, jeg tar gløy nye beiner. Nå, det må jeg ikke. Men jeg har korsigene ganske ordentlig, hvordan man sett herran ett här det gjort. Sett herran som högt eller som att han är blivit nästa större firma heter Are kvarfalt. Ju mer är välja att söka god och inte be han för att bröta med så bröjtes det. Alltså, är som en vikinga till att hjälpsleis, att jag kan inte göra för att uppnå god eller näka. Och ju mer jag har fyllt vid honom, ju mer ser man till att som jag just nämnde, jag vet inte om det är jar eller fyra den. Att Paulus aposteln, han säger att han var den lagste av apostlen och så säger han nej den lagste av en höjlave och så att han har alltså det är längt i mitten så säger han att nej är faktiskt den största syndaren och så är det att fyllas vid gode eller ju alltså du alltså kvant det till veler att färra knö och be till god och att du vill bara ära han för hur han så särskilt du det som särskilt syndna och i människan och eller i sig själv och att god alltså han blir också en större tunn ejon och drack att jag vet inte vad jag ska säga nu läs bara ur uppenbarelserna som jag som jag vet inte om jag ska tala till mig, men öppna min egen kjolt med lista för, men nu senast så ständer det till att Johannes var en uppenbarelse och här ser han ser himmelen och han ser Gud sitta vid haset någon. Och så ständer det att här är 4 verder som alltså skapningar eller så där som har 6 vånger kvar och är fullt av ejon. Ja, det är också snedigt, men ja. Och det som det gör att vi vången så sagt det är som kräck för ejone. Och där så ständer först det eller något. Det var det på att säga höjlavor är Herren god. Hin allvalde. Han som vär, som och som kommer. Og ta i verner djeva hon dord, høyr og tøk, som har sett noen sider, og som lever i alder og alle över. Fattla henne 40 eldste nye for honom, som har sett noen sider, og tilbe han, som lever i alder og alle över. Tar kasta kronor sina nye for ha sett noen, og sia, Verdur erst du, Herre,
og god okkara. At få dord, høyr og mått. Tu hever skapt alt. Og tu vilde det verda til og vær skapt. Og etter åpner bare ein min hjärsta at jeg har ikke hugget om god at han virkelig så han så stor at han faktisk den eneste som verdig at få pris og til han har skapt alt han skapt okkon det han som gjør okkon liv og det som han ønsker at han ønsker okkara kærløyga som vi Hoseas stender et vers at jeg vil ha kærløyga og ikke slateroffer, kunnskap om god og ikke brennoffer. Han vil ikke at vi skulle bare gjøre tingene nu offrer vi ikke så nær brennoffer, men han vil ikke bare at vi skulle komme og ok, jeg gjør det til at god, ja, jeg er tryggvande, jeg gjør det. Men more til han vil ha et personligt forhold vi okkon. Han vil ha okkara kærløyga vi at vi ja, som vi sier at god to er god og jeg er ikke meg sjølven utan det. Og så stender ja, kunnskap og god. Så er det et vers i årtøkenen at øktast herran er opphav visdoms og at kjenne hin høylega, det er vid. Altså, vid her. Og ja, altså god innskjer at vi skulle bare komme og kjenne han, og at vi skulle være imponere av hvordan underfotler og større han er. Og ja, det er bare min bøn at vi unge og øsne som eldre, at vi virkelig husker, ok, ranser vi oss selv, god søker jeg til, eller gjør jeg det til en rutina, gjør jeg det til at andre gjør det. Hva at nå tar jeg kommer ringa støver, der kunne prekva til hvordan okkara trygg er, om vi velger å si, god toerst, du er mye til det, du har gjort meg omgå du. Det var prekva sindre at okkara trygg er kanskje ikke så, altså vi lydde ikke sånn jeg er god, jeg vil ikke ordentlig ha å innse hvor større han er, og at han er god, og at han har livet at leve. Og så har vi skrivet her, boja etter gode, til at jeg har en gang bygge ganske om akkurst, ikke bare lyst til når jeg gjemmer etter eller men så der, men jeg har avhaltende bygge, ikke alltid mye har sett når jeg går på en ved, men så tjøkken togene, så tar jeg lese forskjellige bønner som jeg skal ha nye, for ganske øyne år siden, 2 måneder, 3 måneder. Så er det, god, du har faktisk svære i sånne bønnene. Jeg har bare slagt mest til at det kanskje ikke vil noe så rævlig. Jeg vet ikke om man sier så rævlig størst, men jo, det er mega størst. Så tjøkker jeg til. Og ja, til at jeg fyr, så var jeg ordentlig til ok, hvor sier at taleren alltid bygge og lese kodsår. Jeg husker bare, ja, jeg vet, jeg hører det alt, det taler skulle alt si det, og skal ikke fyre det. Men ordentlig, gjør det ikke til at du måst, men til at du vil slippe å kjenne skaperen, han som har skapt til, og gjør oss livsanda, og som vi som tryggva hans son Jesus, skulle tilbya og i alle æver, og ja, så og vi skulle leva så snart at det er bare god som vi lever fire. Det er bare en askoar skulle vi tuksa. Selv om vi har redan eier etter mer på nå. Men vi skal huske at vi gjør det for god. At det er bare han som gjør det fire. Så bare lukke å si åtta trett. Eller, ja. Som vi hørte John Piper sige i denne tale, at god vil mest glorified, altså, jeg vet ikke, færdord, eller så snart, eller
ta vid mest satisfied, alltså nökta och i honom. Och till det här, till det gode, till det Jesus, har vi få en verkliga nöktan. Och allt det som höjmer kan geva, hur inte jag säga, i mån till det som god till att geva. Och ja, säger bara amen. Tack för det, Beje. Alvorlig ord som jag har sagt idag. Så jag husker bara minna av at hvis jeg får opptjøkken trappene og første hår til venstre, her bønnerommet. Og altså, sitte her og spurninger, eller bare hva prata vi omkring, eller sitte stilt for deg selv i byen, eller så vil det være opp mot noen affæren igjen her. Det her til det samme, og vil jeg gjerne be sammen til dere. Vi får sinne for gode lov og høyer, og jeg håper veldig at vi kvendt det, jeg har løyve ikke at bedre gode lov og høyer. Välkommen. Sing praise till God, all valder men dig all hoj men. Väldigt stor och kärlek God som fräls och vårte. Han fyller salt, han mode sloj och truly skrämja fram voj. Med god and love och höjer, med god and love och höjer, med god and love och höjer, med god and love och God Herren när allt du när, han lämnar sorg och pojno. Är vi om och när fri och glädje signing. Han stäver upp och stäcker sol, hans halskor räcker rätta ut. God and love och höjer, med god and love och höjer, med god and love och höjer, med god and love och Han lyver tom och gatan lång. I sin harst hans öjor. Så följt höjder tackar sång. Och salmen glädje känner. Sal och sin i ändurför. Mitt hjärsta fagnar honom fram. God and love och höjer, med god and love och höjer, med god and love och höjer, med god and love och höjer. Lät allt som fattna namn i hans, ljus och myrske vera. Lät allt lui känna andans kraft, en glädje påska bära. Tvått bostalt här och i komma kan, till Kristi Herre öjna hand. Med god and love och höjer, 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 med god and love och höjer.
dager. Nåttar ljus i gräv, morgonstjötnan dig, heimsins frälsare, vär fallin. A kross i blåa rann, han luiv i okkom vann, för låntja och försvann, vär bråten.
I will bow down before him. I will sing to and worship the King who is worthy. I will love and adore him. I will bow down before him. You're my Prince of Peace, and I will live my life for you. Løy med til din kross. Frelsare kom, som i verset, og minst tid. Golgata tre, du blåligt med a frelsa. Allt som är hejen där är rått med fyren skam. Låg mig till din kross här som blå är ram. Ej mot
what can I say? And what can I do? But offer this heart, oh God, completely to you. So I'll walk upon salvation. Your spirit alive in me. This life to declare your promise, my soul now to stand. So what can I say? And what can I do? But offer this heart, oh God, completely to you. So what can I say? And what can I do? But offer this heart, oh God, completely to you. I'll stand with arms high and heart abandoned in awe of the one who gave it all. I'll stand, my soul, Lord, to you surrendered all. I am is yours. I'll stand with arms high and heart abandoned in awe of the one who gave it all. I'll stand, my soul, Lord, to you surrendered all. I am is yours. I'll stand with arms high and heart abandoned in awe of the one who gave it all. I'll stand, my soul, Lord, to you surrendered all. I am is yours. So what can I say? And what can I do? But offer this heart, oh God, completely to you. Nästa sang blir I have Jesus är valt att fylja. Och jag hoppas att alla in här har valt Jesus att fylja. Om inte så att ta en avgörelse. I have Jesus är valt att fylja. I have Jesus
vi tar två chanser efter. Vi får ta krosseren nu. Vi husker bara om att vi må huska om oss i årene att krosseren till öll okkar ära till är god. Jesus valde att komma här och göra att dödja för oss och till han älskar oss så mycket. Jesus haft mer vid en kross, här och en kälda flöjer, som fra synden rensam er, sorg och bøyn och grøyer. Nästa vers. Här vid krossen skälvande, du och Herre fanns med. Här vid tøyn och kärlöjda, fast till tøyn du bands med. Krossoren, krossoren, att min ära vere, till ett här och i himlen bättre pröjs framvere. August lamba krossen till suche hänga, och i hans skugga fönn och en dag lär du mig att gänga. Krossoren, krossoren, att min ära vere, till ett här och i himlen bättre pröjs framvere. När tja krossen hon nu långas vill och boja, blott och i skuggen hon kämmor du, köttar skunden loja. Krossoren, krossoren, att min ära vere, till
vi får ta sista sang och det är han mer helt fast. Och lika mycket kan vi färre jöknen här i luven och lika mycket färre stöver vi där i så som det flesta har sagt här i fallen så är Gud alltid trofast och han håller fast. Och det är bättre det han som håller fast i oss och vi det inte honom. Uttryck min tidsjes voj, Kristus heldur fast. Frosting herjar motes voj, han heldur fast. Orske og jeg verja bor, kjenne hver jeg last, og hjärsta fyllt av sorg. Han heldur fast. Han heldur fast. Han heldur fast. Du i min vinor älskar mig. Han heldur fast. Röje Gud sin fest i Kristus heldur fast. James Lawrence han världen ber, han heldur fast. Rösta bats och fjolgar han, hod i jätta sast. Dur köpt ur hittla och han heldur fast. Han heldur fast. Han heldur fast. Du i min vinor älskar mig. Han heldur fast. Vilen med sitt liv han gav, Kristus heldur fast. Utstryka mot skuldar brev, han heldur fast. Trestur färdig som vi säl, gänger honom allt. Kommen heim han suttjas väl, hur stor barn på i land. Han heldur fast. Han heldur fast. Du i min vinor älskar mig. Han heldur fast. Han heldur fast. Han heldur fast. Du i min vinor älskar mig. Han heldur fast. Så kommer det bein. Ja, titt. Han har hørt til vi sett i kvöld. Og kaffe atna. No. Bara minna kanskje ikke tenke mat og rekken i salen og balkongen og så framvis. Bara en halvstand i gøysnån. Og at bønarrommet til en oppe. Og samtalerommet. Så endelig brukte ta måløkene. Og så bjør linjen. Jeg vet ikke om adressen så kommer ikke bare. Yes, her. Norrøy til her ute. De som ikke for å bo i kyrkeren alle veien. Så
Ja. Och så stävnar hon inte Leo än till vad säger att morgmöte till morgon som vanligt. Och så är möte klockan 18. Vi har gått så vänande var allt till dig östen. Det är ordla dåligt. Yes, så ska jag bara ända mot. Kommer färger, testa för så låtna kväll. Testa för det. Vi vet här finns ju jag vet att hon norre. Tack för att du har lagt ötlen en boskap av hjärsta. Tack för att vi kunde lovsynja samman om det. Tack för att du har alltid nær. Jag var vi kanske inte alltid hugsa om det att du alltid är vi och här. Och tack för att ja, tack för allt och vi ber ju om att du siknar allt som är inne där att du alla och kunna att affära och ger åkare past här om det så är ut jag med ett bara här att vi måste vilja vinna saler till tog här. Ber ju om att du siknar kvällt och göra och siknas nu morgondagen. Det ber ju om din namn. Amen. Ja. Så är det kaffe. Ja, halvstående gammel.